Mitt namn är Tobias Lundgren, jobbar på Velons Fisk och är en av finalisterna i årets kock 2022. Under min första praktikplats så fick jag upp ögonen för det här och jag kände att jag ville göra det resten av mitt liv och laga mat. Årets kock har alltid varit ett stort mål och nu är man här. Min matfilosofi är nog så att laga närodlat, fräsch mat. Mycket höga smaker. Försöka ta hand om hela råvaran och inte bara använda de bästa delarna. När jag inte står i köket så har jag en stor passion för att springa. Det bästa med att springa skulle jag säga det är att man släpper stressen och så från köket. Att få vara med i finalen Årets kock har alltid varit en dröm för mig. Jag känner mig otroligt stolt. Om jag skulle vinna Årets kock 2022 så skulle det betyda otroligt mycket. Karriärsmässigt öppnar jag otroligt många nya dörrar. Och själva Årets kock för mig det är inte bara en tävling utan det är en otroligt stor inspirationsresa. Liksom. Nu har jag väntat länge. Jag är supertaggad. Nu kommer jag inte hem där.